Det är dags för en match mot svenska mästarna Malmö FF. En match som är ju andra mötet i årets allsvenska. Den första slutade 1-1. Vad minns du av den? Jag minns väl att vi fick en bra start. Jag gjorde mål ganska tidigt i matchen. Och sen så de fick ju något rött där i andra halvlek. Och sen så när de gjorde 1-1 så tror jag att båda lagen var nog glada med en poäng var. Vad har hänt sedan dess egentligen? Bägge lagen har ju haft en intressant kurva. Nej, men de hade väl inte den våren som de hade hoppats på. Sen så fick de en ny tränare och sen har de väl kanske flygit efter det och gått in i Europa League-gruppspel, vilket är svårt om man är ett svenskt lag. Och vi har haft en bra höst, eller bra vår, utifrån liksom AIK-mått. Men vi kände väl att vi kunde tagit någon 3 eller 6 poäng till. Och sen så efter sommaren har vi också flygit och haft ganska många matcher där vi har vunnit. Så att två lag som verkligen har vässat formen efter sommaren. Vad är nyckeln att spela mot Malmö? Att hela tiden vara på tårna, att tempot kommer att vara högt, vilket gör att du hela tiden måste vara redo. Du kan inte, du får inte tro att du kommer få någon sekund betänker tid, utan du måste hela tiden vara på alerten, och har du tillräckligt kvicka fötter så så kan du skada Malmö. Det har gått en vecka, några avstängningar som gör att man den kontinuitet ni har haft i startelva nu ändras. Tankar där? Tanken är väl att Björn och ledarstaben har ju sett till att vi har en så stor trupp som vi har, och alla vet egentligen vad alla ska göra hela tiden, och de som varit på bänken har alltid varit alerta på träningen. Så att det är klart att de som är avstängda vill man ju ha med på planen, men jag tror att de som kommer in kommer göra ett bra jobb. De, som sagt, de har varit på alerten i träningen och vet exakt vad de ska göra, så att det är ingenting som oroar mig. Mycket publik. Mycket publik, och det är väl så det ska vara. Vi möter Malmö som vann Allsvenskan förra året och vill nog bevisa för alla att de är bäst i Sverige, och vi leder tabellen och vill ju vinna den här matchen just för att vi vet att vi är bättre än dem just nu.